Rycka kablar och sådant. Kom hit Mikael och berätta vad vi ska göra så att det blir bäst för alla andra. Jag höll på att säga, sången är lite lång men jag vet att det är precis så du vill ha. Men du vill ha sången lite längre. Just det, precis. Ja, det har jag. För då kommer man att bli.